Erik Lundgren, Bosse Andersson sa att du var en av de bästa på planen, om inte den bästa. Är det något du delar, du hans åsikt? Nej, jag vet inte. Vi gör en väldigt stark insats lagmässigt. Och, vi visste att det skulle bli svårt. Det är alltid svårt att vinna på beställning. Men jag tycker vi visade i förra matchen mot Norrköping och i denna matchen att vi har en grym karaktär. Och nu börjar vi få ordning på, inte spelet idag kanske, för det är väldigt regnigt och väldigt tung plan. Men vi visade att vi verkligen vill gå upp i Allsvenskan. Och, själv, det känns väldigt bra. Jag är jättekul att få göra mål här. Kvittera. Och, nej, det är en bra match. Jag är nöjd. Ja, ska vi ta och kolla på målet? Berätta själv, Fredrik. Ja, det är ju Wilton som bara flickar in den. Jag går väl ner och får den lite för långt ifrån mig, men ser att målvakten rusar ut, så jag får väl till en halvchip där. Så, ja, det är ganska schysst mål. Fredrik, handen på hjärtat, hur mycket tittar du på match C på resultattavlan? Nej, jag tittade faktiskt ingenting, inte under hela matchen. Jag hörde att Örebro tog ledningen med 1-0. Men hur kände jag tittade du då inombords? Nej, det var en viss lättnad, för det gjorde ju att pressen släppte lite. Men samtidigt så vi har haft inställningen att vi ska vinna den här matchen oavsett hur det går i den andra matchen. Så. När du kom hit tidigare idag och såg simbassängen, blev du oroad? Nej, jag var lite orolig att det skulle bli konstgräs, för då hade jag blivit riktigt orolig. Men nu blev det naturgräs, och då visste vi att vi vill mer än dem, och det kan vi visa oavsett om vi spelar en simbassäng eller inte. Min tolkning av Hans Grens svar, vilket lag han föredrar att möta, Gävle Landskrona, så tolkar det som Landskrona. Vad föredrar du? Jag vet inte. Det är pest eller kolera. Det är två bra lag som har spelat i Allsvenskan i år, så bring them on. Helgarderingar är inte tillåtna här. Det är inte det. Nej, jag tycker Gävle hade varit kul. Ja, då så. Ja. Då kan ni bråka om det i bussen här. Ja, exakt. Vi ses på onsdag. Tack så mycket. Ja.